Vårt deltagande i Climate Ambition Accelerator har bidragit till ökad insikt i detaljer kring klimatdata för att bland annat rapportera enligt greenhouse gas-protokollet och sätta science-based targets. Jag uppskattade programmet dels för att det gav flera tillfällen för att få svar på specifika frågor gällande klimatdata från kunniga experter och dels för att det gavs tillfällen att nätverka med andra kring lösningar på utmaningar inom klimatområdet. Jag skulle vilja rekommendera programmet till alla som vill veta mer om strategier för att hantera globala utsläpp men också för att sätta och nå ambitiösa mål i linje med science-based targets. Vi valde att söka till Climate Ambition Accelerator för att just accelerera vårt klimatarbete. För att få en djupare förståelse för vetenskapsbaserade mål och beräkningar enligt GHG-protokollet. De främsta lärdomarna från programmet som vi fick var definitivt en djupare förståelse av de olika metoder och vägval som finns för beräkningen av för framförallt indirekta utsläpp i scope 3. Jag rekommenderar definitivt andra att delta. Vi fick tillgång till både djup kunskap inom området under programmet men också möjlighet att ställa frågor till experter. Vi fick också ett nätverk av andra företag i liknande branscher och i liknande situationer som har visat sig vara väldigt nyttigt för vår del. Så för oss blev det definitivt en acceleration av vårt klimatarbete.